Gustav här. Denna veckan är vi på Fjälldalens slott. Där händer det alltid grejer. Det var den gifta mannen som var på en fin restaurang med sin älskarinna. Man suttit en stund vid sitt bord, så tittar han på henne med blanka ögon och så säger han: älskling, säg någonting till mig så det får det att rusa i hjärtat på mig. Ja, sa hon, din fru sitter vid bordet bakom dig. Nu är det dags för fredagsfräxen. Det var en kvinna som kom till läkaren. Oh, sa hon, när jag ligger på vänster sidan så kan jag inte sova, det bultar i bröstet, sa hon. Ja, men sa läkaren, ligg på höger sidan, det går inte, sa hon, det går inte. Det slår i hjärtat när jag ligger på höger sidan. Ja, sa läkaren. Då finns det inget annat, då får du ligga på rygg. Då kommer Kalle, sa hon. Ja, sa läkaren, och då finns det ju bara ytterligare en, och det är att lägga sig på magen. Ja, då känner inte doktorn Kalle.